Station 261. Känner du igen den filmen? Nej, tänkte väl det. För den filmen är inte inspelad än. Men vi går in och pratar med regissören och skådespelarna bakom filmen. Och är det egentligen en zombiefilm? Eller vad handlar den om? Det tar vi reda på nu. Filmen är inte gjord och liksom egentligen ingenting. Men kan du berätta lite om den i alla fall? För de som inte vet. Ja, Zone 261, det är en monsterfilm som inte är en monsterfilm om främlingsfientlighet. Och vad betyder det att det är en monsterfilm som inte är en monsterfilm? Jo, det betyder att vi vill använda monster som en metafor, alltså som en symbol för främlingsfientlighet. Att det här att vi människor tenderar att göra monster av det som är främmande. Varför väljer du att jobba med en zombiefilm? Ja, alltså jag upplever det inte som en zombiefilm. Utan det handlar ju om här och nu, om människor och hur vi ser på varann. Och våra förvrängda bilder av varann. Så att det var ju som hans förra film, Psalm 21, alltså det är ju, upplever jag inte heller, även om det var zombiesiden och sådär, utan det upplever jag som en psykologisk thriller. Och den här filmen tycker jag är ju i högsta grad dagsaktuell med växande sverigedemokrater och lågkonjunktur och stor arbetslöshet, och då blir människor allt mer annödiga och ser världen allt mer svartvitt. Och från Utai, då är det som Hitler sa, då behöver man en fiende, va? Och då blir det alla som inte just då har min hudfärg, eller de som inte ser ut som jag. Du är främling, du ska ut, va? Och så blir det, ja, alla de här invektiven. Så att egentligen rädsla i botten, alltså. Det är så att, när zombies bara, jag ska ärligt säga det, så det intresserar mig. Hur kommer det sig att du tackar ja till den här filmen? Framförallt för att jag oavkortat tackar ja till Fredrik Hill. Det spelar så stor roll vad han frågar. Jag säger alltid ja. Jag har bara ett svar. Varför då? Ja, det är ett historiskt perspektiv. Fredrik och jag, vi har känt för en herrans massa år. Och det är en person som jag tycker väldigt mycket om. Men framförallt så är det en person som jag under åren har lärt mig att han har en enorm konstnärlig integritet och intelligens, och vi ser väldigt lika på saker och ting. Så att utan att behöva se någonting så vet jag alltid att vi har ungefär samma syn på vad underhållning är och vad konst är och vad saker och ting betyder. Så att jag kan ganska tryggt lägga mig själv i hans händer och börja jobba när som helst. Du ligger bakom manus och regi. Hur är det att liksom ta sig an sitt eget manus? Man brukar säga att det finns en liksom fara i det, att man börjar liksom komma utifrån perspektiv som regissör. Men jag tror att så länge det liksom förflyter en ganska lång tid mellan det att man skriver manuset och regisserar filmen, så tror jag, jag är ganska övertygad om att man kan ta bort manusförfattaren. Man sparkar honom och engagerar regissören i sig. Man byter hattar helt enkelt. Jag tror det är väldigt viktigt att man inte är helig mot sitt eget manus och känner att det är liksom från Gud givet och kommit ner på några marmorplåtar liksom från något berg. Va? Utan man jobbar mer och liksom ständigt försöker förbättra det. Du brukar ju ofta, eller jag har sagt det förut till dig någon gång, att du hamnar ofta i den här spelaren, den här läskiga människan. Är det så även i den här filmen? Ja, det är det väl. Men nu är det ju, alltså, om man ska säga, min läskiga karriär börjar ju sista tredjedel av mitt liv. Jag har hållit på det här jobbet i 50 år, alltså. I 35 år så har jag spelat alla sorters roller. Jag har gjort alla söta och gulliga gubbar och vänliga gubbar och läkare och fanans mormor. Sen gjorde jag, alltså, i början på 90-talet en Hitlermonolog. Och den höll jag på med i 3 år. Och det var ju den som gjorde avstamp sen till att jag gjorde den här psykopatpastorn Sten Frisk i 3 kronor, som blev otroligt uppmärksammad. Och på något sätt sen har det blivit lite grann att den här yngre filmgenerationen har sett mig som, ja, en bra gubbe och göra eländiga gubbar, va. Och det har varit roligt fram till nu, därför att det är väldigt roligt att göra varianter på psykopater och elakingar. Men snart är jag ganska mätt på det, så att Men hur tror du att de här filmerna kommer att tas emot av svenska folket? Eller den här filmen kommer att tas emot av svenska folket? Ja, jag har absolut ingen aning. Och är det någonting som jag känner att jag inte bör göra innan jobbet är gjort, är att gissa hur det ska tas emot. Alltså, det gäller alla sammanhang och även det här.
Men den handlar väl mer om främlingsfientligheten än liksom att det handlar om zombies? Ja, alltså så vanligt så är det ju så med Fredriks alster och filmer och det han jobbar med, så har han ju någonting. Det ligger ju alltid någonting under. Han har alltid någonting som han vill säga. Han har ett budskap som han vill få fram. Och detta, mycket klokt, gör han i form av underhållning, eftersom han inte... Jag vet inte, det här har jag inte riktigt pratat med honom om, men jag tror inte han tycker om att undervisa folk på det sättet. Utan, och gör han det så vill han göra det på ett underhållande sätt. Sverige har väl inte varit... Alltså, de har ju inte gått i bräschen för specialeffekter inom film. Och nu har ni gett er på zombies. Och det, hur har ni löst det? Ja, nej, det är som du säger. Vi har väl ingen tung tradition av effektfilmer här i Sverige. Och den här filmen är ju, som man kan se naturligtvis av trailern som ligger på hemsidan där, zon261.com. Det är ju en tung effektfilm. Det blir ju mer per automatik det när vi har massa zombies som springer omkring. Hur löser ni det rent praktiskt? Är det att det är sminkade skådisar eller är det helt dataanimerat? Det är en väldigt bra fråga. För när jag gjorde min första film, Sam 21, då gjorde vi allt i datorn. Och vad jag kände då efterhand var att man kan lura ögat till en viss gräns, men efter ett tag så börjar ögat se att det här är datoranimerat. Så vad vår ambition var att göra när vi gjorde trailern var att göra hälften på plats med mask och smink och hälften i datorn. Jag tycker att det här fantastiska teamet som vi arbetar med lyckas väldigt, väldigt bra. För att jag tycker det blir oerhört svårt för ögat att se var slutar den fysiska masken och var tar de digitala effekterna vid. Hur tror du att filmen kommer tas emot då? Jag hoppas ju och tror att den kommer tas emot kanske som min första film och som kanske många av filmerna i genren gör. Så att den kommer verkligen dela kritikerkåren och dela publiken. Vissa kommer tokälskaren och andra kommer känna motsatsen. Och det Oscar Wilde sa en gång att när kritikerna kämpar mot varandra med motstående åsikter, då är konstnären som lyckligast, och det är verkligen så. Fan. Men lilla gumman, vad gör du här? Vad fan, hur har du överlevt? Vad då? Smitta. Hela jävla skit. Ni är också smittade. Vad då? Alla är smittade.